vi får väl dra in i det här ämnet som vi känner oss tvungna att prata igen. Flyktingkrisen kostar inte så jättemycket nu om du jämför med alla andra utgifter staten har. Den kostar inte så jättemycket nu jämfört med vad den kommer kosta om den fortsätter. Framförallt vad den kommer kosta. Man ska veta att en asylsökande som sitter på ett boende idag, den kostar en del pengar, ja. Men det är ingenting mot vad det kostar när det kommer ut människor som ska ha fullständiga svenska sociala förmåner och har i snitt drygt 7 år till arbetsmarknaden. Så att kostnaden nu är väldigt lite jämfört med vad kostnaden kommer att bli. Det här är ytterligare ett hål som kommer i statsbudgeten, och då kan man ju fråga sig hur många hål i statsbudgeten klarar staten av? Ja, fast det är ingen försumbar post det här heller i nuläget. Tino säger, jag kommer inte ihåg, han fick sina siffror från Tino Sanandaj. Nu nämner du Tino i första namn, när din kompis Tino säger. Din kompis Tino har ett institut. Alla vet vem Tino är. Nej, nu får du förklara, Klaus. Men det förklara. Tino Sanandaj. Ja, han är en ekonom. Kurdisk-svensk ekonom som bor i USA. Utbildad vid Chicago universitetet. Ja, han är väl kanske den vassaste ekonomen vad gäller invandring i Sverige i alla fall. Ja. Han skjuter hål på bristfälliga sifferunderlag, kan man säga. Det har blivit lite sport för honom. Han är ju inte någon österrikisk ekonom eller på det viset, men han är bra på att gräva i siffror i alla fall när det gäller verkligheten. I alla fall, han säger att det kostar 1 miljon per i snitt per invandrare och år. Och det här med... Ja, nu pratar vi om de här ensamkommande flyktingbarnen, ja, förstått. Det är ja, det som ja, ja. Kostar alltså, kostnader där. Folk som försörjer sig själva naturligtvis. Men det är de här flyktingbarnen som kommer. Och just nu så... Ja, det formligen väller in sådana här i Sverige. Ja, det är väl... Är det 1000 i veckan eller någonting? Ja, 1000 invandrings... Jag tror att generaldirektören för Migrationsverket sa ju att... Man kan säga 2000 i veckan just nu. Eftersom de inte registrera. Och det kommer in folk som inte ens bryr sig om att registrera sig, som bara tänker oh. Nej, precis. Sen är det så att man får komma ihåg att jag tror att i Sverige så 50% av asylsökande får asyl enligt nuvarande regler. Men ja, vad du egentligen säger är att nästa års budget, det rycks kanske 0,5 miljarder nästa års budget varje vecka just nu, ja. Och det betyder att nästa års budget har ett 25 miljarders hål som årets budget inte hade. Året därefter ett 50 miljarders hål, året därefter och så där. Man ska komma ihåg att totala svenska offentliga budgeten är 1800 miljarder för stat, landsting och kommun. Någonstans där i krokarna. Mm. Så att vad du säger är att det här skapar ett budgetunderskott på drygt 2% för varje år som går. Det vill säga pågår det i 2% av statsbudgeten ryker för varje år som det här fortgår. Åtminstone. Ja, och då tillkommer ju då... Ja, så har vi anhöriga som kommer in då. Om man får uppehåll. Jo, absolut. Och sen så har Jag tycker ändå... Ja. Det här faller lite in i vad jag sa. Det här är inte egentligen huvudsakligen ett kortsiktigt problem. Det är ett långsiktigt problem. Och långsikt menar jag inom ett år eller två. Mm. För på kort sikt så kan ju sagt staten låna upp ett par procent av BNP. Utan ens, kan de ju snyta ur rockärmen för att staten får ju tyvärr göra sånt. Mm. Den nuvarande kostnaden idag är problemet brist på bostäder, brist på madrasser, brist på de kommuner som inte längre klarar av trycket på skola och omsorg, etc. etc. Men det är det kortsiktiga problemet. Det långsiktiga problemet är hålet i statsbudgeten. Man ska komma ihåg att 3% av BNP är ett ganska jobbigt budgetunderskott. Alltså det finns inga marginaler i en statsbudget. Nej, och vad vi just sa är att budgetunderskottet, alltså skillnaden mellan utgifter och inkomster, kommer öka med 2% årligen. 2, 4, 6, 8, 10. Ja, om det så skulle vara 0,5% så skulle det här vara ett mycket allvarligt statsfinansiellt problem. Vi tror att det kommer röra sig mot 2% om nuvarande flyktingströmmar fortsätter. Sen är det så att nuvarande flyktingströmmar kan inte fortsätta av den enkla anledningen att de kommer börja packa dem som sillar snart. Och vi kan väl återgå till det här citatet att humanism är att sätta folk i tältläger i Sverige. Det är ju så att tältlägerna kommer. Det är redan bestämt. Man har tyvärr bara tält för 1000 personer just nu. Man kanske kan skramla upp det här till 10 000 om man är duktiga, men det kommer ta tid. Problemet, det här räcker en vecka. Och jag vill på allvar veta, när stänger Löfven gränsen? För att
Om inte Löfven vill bli ansvarig att folk dör i lunginflammation för de ligger på gatorna i vinter, så har han 3-4 veckor på sig. De här 10 000 evakueringsbostäderna som ska gymnastikhallar, sporthallar etc., etc., skolornas gympasalar. 10 000 platser tror de att hon kan skramla. Det räcker också en vecka. Eller, gamla på sin gamla fängelseceller ska man ju ta i bruk också. Som inte har rustats upp på 50 år. Att det spelar liksom ingen roll. De kan inte skramla platser lika fort som det kommer nya människor i dagsläget. Inte ens hälften så fort. Så att platserna är slut inom några veckor. Och jag vill veta vad de gör då. För att det kommer ligga folk som riskerar att frysa ihjäl på gatorna. Säg att det blir en sån här smällkall vinter, sån här schysst 20 minus vinter. Hur länge klarar du dig i 20 minus om du har kläder som är gjorda för 10 plus grader? Det finns ingenstans du ens kan gå in. Mm. De kommer ju få sitta, de kommer få ligga i tunnlarna ner i tunnelbanan. Mm. Man kommer få packa dem i lador. Ja. Och jag bara undrar, när tänker Löfven och kompani kommunicera det här? Till omvärlden framförallt. Så att de förklarar för folk, hej, från och med nästa vecka så alla som kommer till Sverige kommer få hamna i det här tältlägret vi har slut på plats. Det vore åtminstone ärligt. Inte ens i Tyskland. Koncentrationsläger bodde man i tält. Men det ska man tydligen göra i Sverige. Jag vet inte, har du bott i ett armétält någon gång? Nej, jag gissar att det är sådär. Mm. Och jag misstänker... Det är uppvärmt. Och det kan, men det finns ingen toalett, misstänker jag. Nej, nej, absolut ingen toalett. Det får man göra ute i en tunna. Så att, och det, ja. Men problemet, det kommer inte ens finnas tält så räcker. Tälten är slut inom några veckor. Och vad tänker de göra? Tänker de låta folk fortsätta drälla in över gränserna? För att desperata människor kommer göra desperata saker. Fortsätter det så kommer det vara inbrott i varenda sommarstuga i hela Sverige. För att, jag menar, vad skulle du göra om du satt ute och höll på att frysa? Ja, det är klart som fasen, du tar det in någonstans. Det kommer vara improviserade läger överallt. Alla som kan be sig härifrån kommer göra det då naturligtvis. Åka tillbaka till dit de kom ifrån, där de åtminstone hade tak över huvudet. Och där det åtminstone inte är 20 minus. Det är bara ben bön om en varm vinter. För att det här smäller rätt snart. Och jag bara undrar, vad är planen? Det är en retorisk fråga, det finns, ja, ingen, det finns plan. Ingen plan. Men det jag kan säga att på kort sikt, så den rent humanitära krisen de riskerar att utlösa genom att inte förklara för omvärlden, förklara för de som kommer hit att det finns tält för på sin höjd en veckas flyktingar, kanske två. Sen finns det ingenting. Du betalar 2500 dollar för att ta dig till Sverige. Och så får du komma hit och bo i tält. Jag tror att... Och sen ska vi säga, vet vad tiden för en asylprövning är just nu? Uppåt 6-9 månader. Ja. Vad tror du tiden för en asylprövning kommer vara i vår? Ja. Uppåt 1-1,5 år. Ja. Och då kommer de... Alltså, utöver det faktum att Sveriges befolkning via skatt ska betala för det här, och det är ingenting som någon har bett om att få betala. Jag tycker inte om skatteuttag. Jag tycker inte folk ska tvingas betala för någonting. Det är jättefint att folk gör saker frivilligt. Det tycker jag de ska fortsätta med, absolut. Jag har den största respekt för folk som hjälper andra frivilligt. Men utöver det, vem tror man att man hjälper med det här? Vad är det man försöker uppnå? Mm. Att folk ska ligga och frysa ihjäl på en åker i Sverige i vinter. Mm. Förstår de ens det här själva? Jag menar, jag förstår också att de kan packa folk som sillar lite tätare fortfarande några veckor till. Men har de noterat att tillflödet har exponentiell tillväxt? Mm. Har de noterat att Malmö har utlöst en sån här krisberedskap som man brukar ha när det har varit kraftiga bränder över halva stan, översvämningar etc. etc. Ja, de har gått upp i krisläge 2, vad jag förstår. Ja. Är de medvetna om att det finns bara ett sätt att stoppa det här? Innan det blir en humanitär kris måste man stänga gränsen. Humanitär kris i Sverige! Ja, men det är så här, stänger vi gränsen så är det så att folk kommer dra till något annat land. Först Tyskland, sen kommer folk dra till andra länder i Europa, etc., etc. Sen kommer folk söka asyl i det första land och landar i slutändan, för att det är dit Europa måste gå. Men vad är det svenska naiva politiker tror att de ska uppnå med det här? Ja, men det man inte förstår heller, det är att det var också som Tino skrev, hur kommer det sig att kriget i Syrien, är det någon som kan förklara varför det ökar invandringen från Afghanistan 50 gånger? En stor del av dem som kommer är ju inte asylsökande. Det är ju människor som vill förbättra sin ekonomiska situation. Det finns inget ont i det. Men
det finns ju inte en möjlighet att man kan ge alla som kommer till Sverige en bättre ekonomisk situation. Alla som lockas. Så att nej. Människor reagerar på ekonomiska incitament, det jag försöker säga. Och... Jo, jo, absolut. Jag vet inte vad status är i Afghanistan, om det räknas som krigszon eller inte. Så att jag vet inte om det räknas som asylärenden därifrån. Jo, de söker asyl, och det är säkert vissa grupper från vissa delar av Afghanistan kan söka asyl. Vissa regioner kanske räknas otrygga. Jag vet inte hur det där funkar. Jag antar att de gör en undersökning. Men till och med om man ville ha som... Om man hade som mål att Sverige ska ta emot så många asylsökande som det bara går. Vi ska hjälpa så många som det bara är möjligt. Så är det här fel sätt att göra det på. Det här är inte ett sätt som leder till optimalt utfall. Långt ifrån, det leder till någonting helt annat. Mm. Sen kan man diskutera om det är ett mål som svenska regeringen borde ha. Jag tycker inte om när regeringar har mål överhuvudtaget. Det brukar sluta i misär. Men inte ens det man själv säger sig vilja försöka uppnå kommer man uppnå med det här. Man kan uppnå någonting mycket, mycket tråkigare. Och sen har vi ju det som jag tycker är tråkigare. Det här ekonomiska, egentligen bekymrar mig inte så mycket. Om svenskarna får äta ris och potatis några år framåt. Det är för att du inte bor i Sverige, Klaus. Ja, men alltså det... Jag bryr mig inte så mycket om det faktiskt. Det jag är mest bekymrad över, det är vad som händer med liksom samhällen. Tilliten i samhällen som raseras. När du får in människor som du inte kan... Ja, som du inte kan lita på, helt enkelt. Jag brukar föra samma argument om varför man aldrig ska hoppas på revolution. Att samhällen tar lång tid att bygga upp och går snabbt att rasera. Och de raseras inte för att det kommer främmande människor. De raseras för att det byggs upp situationer. Det byggs upp konflikter. Och hur stora konflikterna blir lär vi väl få se. Men att tro att det här inte skulle leda till konflikter, det är fruktansvärt naivt. Ja, alltså mycket av de här konflikterna kommer av att det är främmande människor med främmande värderingar, unga män i 20-årsåldern som tror att de ska få en viss levnadsstandard här, att de ska, ja, man är van att ta för sig på ett annat sätt än vad man gör i Sverige, av både det ena och det andra. Så det är klart, ja, alltså, att det här blir ju konflikter. Det är så här, det är ju i princip omöjligt att göra en utblick här och säga vad de långsiktiga konsekvenserna kommer bli, mer att det kommer kosta staten fruktansvärd mängd pengar. Den övriga välfärdsbudgeten kommer att huggas ganska enormt, och de här gulliga människorna på vänster som tror att det här löses genom att höja skatterna för de rika, de borde väl kanske vara ungefär medvetna om vad vi ligger på kurvan över maximala skatteintäkter. Det är väl en av de få saker som Sverige historiskt har varit någorlunda duktiga på, att maximera utsugningen av befolkningen via skattesedeln. Det är vi fortfarande ganska bra på. Vi är ganska nära max. Du kan höja skatterna och sannolikt får du in mindre skatt. Men bortsett från att det kommer kosta fruktansvärt mycket, så är ju problemet, precis som du säger, att samhällen växer i lugn och ordning. Det utvecklas normer och värderingar etc. etc. Och det finns alla möjligheter för folk som kommer hit och ta till sig dem och leva i fred med de som redan bor här. Om det sköts på ett sådant sätt så att det är frivilligt för alla inblandade parter, och framförallt om det inte sköts som det gör nu, med förväntningar om det ena och lögner om det andra. Jag menar, folk kommer till Sverige som flyktingar för att Sverige är erkänt internationellt, för att man får en relativt säker asylprövning här. Man behöver inte bo i tältläger. Det är någorlunda, kommer man från krigszon eller var man nu än kommer ifrån, så är Sverige en av de bekvämare länderna att söka asyl i. Och naturligtvis, ekonomiska incitament gör allt. Det är väldigt lätt att stanna här om man får avslag på sin asylansökan. Migrationsverket har 6 000 människor på sina boenden som har fått avslag. Men de sitter fortfarande där. För att man klarar inte av och då säga att tyvärr, du får göra plats nästa asylsökande, tack. Så självklart kommer det här leda till problem. Ja, visst.